Amman med lägger upp bollen. Torbjörnsson mot första stolpen. Där är Torbjörnsson och så kommer skarven i mål. Robin Tranberg nickar in 1-0 för Dalkurd. På en fast situation så är det Tranberg som nätar. Ja, Jansson kan inte göra någonting på den nicken. And all those things I didn't say, wrecking balls inside my brain. I will scream them loud tonight. Can you hear my voice at 10? This is my fight song. Take back my life song. Och här är målet igen. Amman är med med den fina frisparken. My power's turned on. I'll be strong. Fight song. Inte pannan på Tranberg, men det är huvudet där som trycker rätt. 'Cause I still got a lot of fight left.